Då ska jag förenkla det här. då. Och här så använder vi oss av att vi kan skriva om det här på lite olika sätt. Så fyra gånger x upphöjt till fem genom x upphöjt till tre kan jag skriva som fyra multiplicerat med x upphöjt till fem. Dividerat med x upphöjt till 3. Multiplikation och division kan jag utföra i vilken ordning jag vill. Så jag kan ta det här dividerat med det och så multiplicera den kvoten med 4, alltså det här. Och Sen har jag en potenslag som säger att a upphöjt till x genom a upphöjt till y. Det är detsamma som a upphöjt till x minus y. Sådär. Så här får vi 4 multiplicerat med x upphöjt till den exponenten minus den. Så 5 minus 3 det är 2. Så där har vi vårat svar.